Jag heter Magnus Olsson, är cupgeneral för Dalecarlia Cup och vi har snart, det är inte riktigt färdigt än, fått upplevt en fantastisk turnering, så jag vill passa på att tacka alla funktionärer, domare, alla lag som har kommit hit och all publik som har kommit hit för ett fantastiskt arrangemang. Vi har spelat tusentalet matcher på sportfältet, upplevt en underbar stämning och atmosfär. Vädret har varit med oss, så att vi är fantastiskt bra. Bra. Att vi vann mot Sömmersta. Jävla många matcher. Och vad med laget? Möta olika lag än vad man brukar göra. Varit, kom igen, kom igen, kom igen!